Hej! Julkalender 2017 med Pradip! Dagens utmaning, det är ju lucka nummer 11, eller utmaning nummer 11. Jag skulle visa att er, men jag har inte 11 pengar liksom, så ja, det blir jobbigt. Så det ni ska göra, att ni ska göra julkort. Ganska enkelt egentligen, ni kanske inte är så här superduper speciell så. Efter ni har gjort julkortet så ska ni ge den till 10 personer som ni inte brukar prata så mycket med eller som ni inte ens känner. Så till exempel, det är kanske några av er som jag inte känner alls. Så ni får det här julkortet här. God jul! Varsågod! Ja! Till exempel, så där kan det vara. Efter ni har gjort det, kom ihåg att ni behöver inte liksom filma och ge det till andra personer. Men ni kanske kan lägga upp enkel bild på Instagram eller när ni gör själva julkortet på YouTube också. Kommer ihåg att hashtagga julkalender 2017 med Pradip på Instagram. Så ses vi nästa gång helt enkelt. Hej då!